Tjena mannen! Är det bra med dig? Det är riktigt bra, det är fredag. Jag ska precis träffa en litet kvitter. Så jag får ringa dig sen. Det är bra, tja! Oj, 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 tjejkväll. Schysst. Tjena! Hej! Ledsen att jag är lite sen. Nej, det är ingen fara. Ett smällchock på kontoret. Helt så svårt att komma ifrån. Nej, vill du? Vad vill du ha att dricka? Säg inte, jag vet vad du vill ha. Du vill ha en hypnotic margarita. 6 centiliter hypnotic. 2 centiliter ljus tequila. Och så lite lime på det. Killa fredag med Peter, jag vet vad som bjuds. Ja, nej tack, jag tar ett glas vitt. Ett glas vitt. Mm. Kan vi få ett glas vitt vin, tack? Och så 6 on the beach. Eller? 6 hemma hos dig. Nej, jag skämtar bara. Jag skulle liksom... Folk tycker att jag är lite flörtig, men det är så här, jag är så. Det är för att jag älskar kvinnor. På ett bra sätt. Jag skulle aldrig bära hand på en kvinna. Nej, bra. Vad fint det där är. Lite så där, man vågar bjuda på lite cleavage. Ja, Superfint. Det ser ut lite som en stjärt. På gondolen. Ja, jag får se. Jag ringer om en timme. Det beror på lite hur det går här. Ja, det är bra. Tja. Ja, men du, hur gammal är du förresten? 28. Ja, det är mitt max faktiskt. Det är superlag. Oj, nu kommer lite godis. Kling. Jag kan prova att smaka det. Nej, du får ta in en flaska lemmaskott och kyrass istället. Sån utstrålning tycker inte jag själv att jag har. Nej. Det är klart det är kul att höra, men... Nej, men om man kanske skulle ta och tänka på det för ingen. Ja. Så gå vidare. Schysst. Jag tar den. Fast om du känner att det känns dumt att jag tar det så kan vi dela om det känns bättre för dig. Visst. Ska vi se. Just det. Hur blir det här då? För nu tog du pastan bara. Det kostade lite mer där. Kanske man kan... Hur mycket? Hur många glas vin? Men du, Karin, om du betalar nästa öl så tror jag att vi är kvitt. Nu, det blir inga fler öl. Vad är det med dig nu då? Men jag ska hem. Ja, men det här, du skämtar med mig. Har du mens nu eller? Va? Det här är så jäkla typiskt. Nu har jag faktiskt avsatt en hel kväll, betalat en dyr krognota. Har du? Och avsatt en hel afton. Nu får du föra med hem till mig. Det är en del av den tysta överenskommelsen.